Vi konstaterar att idag så inleds en unik rättegång i Jönköpings tingsrätt. Det handlar om så kallad matchfixning, och det vill säga spelare som kontaktas för att förmås påverka en fotbollsmatch i det här fallet. Det handlar om matchen mellan Gais och Värnamo från förra året, och vi hoppas senare få en rapport ifrån Jönköping. Vi säger god morgon och välkommen till Thomas Wilbacher som är sportjournalist på Expressen. Tack så mycket. God morgon och välkommen. Tack. Läggmatcher och fixmatcher och riggade matcher, hur vanligt är det? Det är väldigt vanligt, globalt sett är väldigt vanligt. Däremot så har vi varit ganska förskonade här i Sverige. Däremot så har ju den sista tiden här och den här rättegången visat då att ja, det även kommit till vårt lilla land här uppe. Om vi börjar med den här rättegången och tar avstamp i den, för det är vad allting handlar om. Och det här kan bli en läxa, en unik händelse. Vad är det som har hänt? Det som har hänt är att det är en man, en 24-årig man, fotbollsspelare för all del, som står åtalad för att ha hotat och försökt att muta spelare i IFK Värnamo och få dem då att spela på ett visst sätt och göra upp en match. Och det talas om 3-4 spelare i IFK Värnamo som då ska ha blivit kontaktade, och först och främst då av den här personen ja, blivit ombedda att göra upp den här matchen och sen även hotade. Men gjorde de upp matchen och sen blev han avslöjad, eller vet man det? Nej, men matchen skulle ju sluta med i alla fall en 2-0-seger för Gais. Uh-huh. Matchen slutade i 2-0 till Gais. Mm. Sen, det här är ingenting man vet. Nej. Men, vi har målen här. Ja, exakt. Det är det som är så svårt med att bevisa match, alltså bevisa matchrigging. Att du kan ju egentligen inte bevisa att en spelare, vet du också Peter, att han har gjort en dålig insats. Man kan tycka att målvakten agerar konstigt eller att en spelare har gjort liksom en dålig insats med flit, utan det är där polisarbetet kommer in, och det är det som försvårar det hela, just bevisprocessen tycker jag. Ja, vad finns det där i det här fallet? Ja, men i det här fallet så har ju Rikskrim gått in och gjort liksom en stor utredning kring hela händelsen, och de har avlyssnat telefoner och så vidare, men vi vet inte riktigt än hur mycket så att säga polisen vet om kring den här händelsen. Det är det som blir så intressant också med den här rättegången, och det är också viktigt för polisen att göra det här arbetet kring den här matchen för att sedermera också kunna liksom applicera samma arbete på framtida liksom matcher, för det här kommer att förekomma även i framtiden. Ska komma tillbaka till det där, hur vanligt det här är alldeles strax. Ja, vi ska se om vi kan säga god morgon till vår reporter Sofie Pettersson vid tingsrätten i Jönköping och höra lite grann vad som händer idag. Vi ser om du hör oss, Sofie. Det här är Peter och Tilde från studion i Stockholm. Vi frågade precis, vad är det som händer idag? Ja, idag är enda rättegångsdagen, och då ska bland annat de här 3 spelarna från IFK Värnamo vittna, liksom ordföranden i klubben och den förre tränaren Sören Åkerby. Och sen ska naturligtvis också den tilltalade mannen själv höras. Men Sofie, du har pratat med IFK Värnamo. Vad säger klubben? Ja, det har varit ett tufft år för de inblandade. Nu när rättegången är här, det är naturligtvis många känslor som rivs upp till ytan. De har i sin verksamhet gjort en hel del förändringar sen det inträffade. Tidigare kunde vem som helst komma på träningarna, så är det inte idag. Man är mycket mer vaksam än tidigare, har mer folk på träningarna för att se till att inget mystiskt inträffar helt enkelt. Avslutningsvis bara, Sofia, varför är det här fallet unikt? Just i och med att det är den första i sitt slag i Sverige så blir utfallet väldigt intressant. Och sen har ju, som vi hörde innan, problemet ökat rätt så markant, så att utfallet blir ju klart intressant. Sofie Pettersson vid tingsrätten i Jönköping som alltså ska följa den här rättegången idag.
Om vi pratar mörkertal här, Thomas, du som följer sport dagligen. Vad kan du resonera kring där? Nej, men det man kan säga är att det är ett globalt problem framför allt. Och att det går att spela på en match i Superettan eller i Allsvenskan, för all del även lägre divisioner i Sverige, det är ju helt klart. Och du kan spela på spelbolag som inte är Svenska Spel, vi är ju monopol här. Men om, det finns inga tydliga tal att ta. Men det man vet att det är en miljardindustri det här med illegala spel. Sen exakt hur stort det är i Sverige, det kan vi inte säga idag. Men hur går snacket mellan er som jobbar med det? Ja, exakt. Nej, men snacket är att det verkar uppenbart. Vi har även haft andra matcher som man misstänker har varit uppgjorda. Uppdrag granskning gjorde ju en dokumentär bara förra veckan. Men det är i alla fall så högt upp som i Superettan och som det verkar också även i Allsvenskan. Och jag menar, bara det finns misstanke i våra högsta serier i Sverige, ja, då är mörkertalet säkerligen ganska stort. Och det tydligaste sättet man kan se att en match är uppgjord på, det är att odds sänks. För sportsodds funkar ungefär som en aktie. Om det helt plötsligt börjar komma in väldigt mycket pengar på en sida, så att säga, på ett lag, eller på att det ska bli mycket mål i en match, då går oddset ner. Och när det gör det dramatiskt, då kan man vara ganska säker på att det är någonting fuffens på gång. Och de här varningssystemen finns. Svenska Spel har de varningssystemen. Men problemet där med monopolet är att Svenska Spel bara reglerar liksom sina egna spel. Det finns globala eller internationella sådana här varningssystem som vi inte kan ta del av, som Svenska Spel inte kan ta del av, som svenska polisen inte känner till. Och det här tycker jag är ett stort problem med monopolet idag. Och vilken extremt tråkig bild man får av att idrotten är just nu. Viktigt vad gäller rättegången i Jönköping idag. Vi följer den förstås med hjälp av Sofie Pettersson. Tack så mycket, Thomas. Tack.